Den nuvarande kyrkan uppfördes som ersättning för en tidigare mindre medeltida kyrka då antalet församlingsmedlemmar ökade i mitten av 1800-talet. Men även den tidigare kyrkan, som troligen uppfördes under 1200-talet kan haft en föregångare, kanske då en mindre träkyrka. När medeltidskyrkan revs fann man en bjälke med årtalet 1107 inhugget som alltså kan ha varit en rest från denna första kyrka. Eftersom den förra medeltida kyrkan saknade torn hade klockorna sin plats i en klockstapel som 1691 ersattes med en ny fristående stapel liknande ett klocktorn med pyramidformad huv. Som alternativ till att bygga en ny kyrka i församlingen diskuterades under 1850-talets början möjligheten att gå samman med Våthults församling. De båda medeltida kyrkorna skulle då rivas och en ny stor kyrka uppföras på en ny plats. Men 1873 fastställde Kunglig Majestät att våra församling istället skulle bygga en egen församlingskyrka på befintlig kyrkplan. Våthults församling beslutade för sin del att bevara den befintliga medeltida kyrkan. Båraryds nya kyrka började byggas 1880 efter ritningar framtagna av arkitekt Albert Törnqvist vid Överintendentsämbetet, och byggnationen genomfördes under ledning av byggmästare A Larsson från Sandhults socken i Västergötland. Den första gudstjänsten i kyrkan hölls den fjärde bönsöndagen 1880 men invigningen förrättades först två år senare, 1882 av biskop Johan Andersson. Församlingsbornas placering i kyrkbänkarna var för viktig då den visade hierarkin inom socknen. Det ledande i socknen socialt eller ekonomiskt placerades i bänkraden närmast koret och så vidare. Det sämst bemedlade fick sitta längst bak. I den nya kyrkan fanns dock inte någon stolsdelning utan vem som helst fick inta vilken plats honom behagade. Med några undantag. De två främsta bänkarna på var deras sidan var reserverade för nattvardsbarn, begravningsgäster och bröllopsfolk. Och De två nedersta stolarna på läktaren som var eftertraktade hyrdes ut årligen. Den främsta platsen köptes 1882 av Frans Kjöllerström i Broddaryd för 6 kronor och 25 öre. En dopfunt i sandsten daterade till 1200-talet är bevarad från den föregående kyrkan. Det tillhörande dopfatet av mässing är från 1946. Mycket få inventarier från den gamla kyrkan sparades till eftervärlden. Inte ens en fin predikstol som troligen var från 1600-talet. Spåntaket, virket, nummertavlan och annan inredning såldes på auktion. Många intressanta inredningsdetaljer hamnade på så sätt i ladugårdar och uthus hos bönderna i bygden. Dock har förutom dopfunten en läktarbröstning bevarats från Båraryds gamla kyrka. Delar av denna finns nu placerade på väggarna i vapenhuset och vid ingången till kyrkorummet. Motiven på läktarbrösten är inte som i många andra fall lärjungar eller apostlar utan skildringar av 14 av de totalt 15 olika dygderna, den så kallade dygdestegen eller Jakobsstegen. Vanligen har dygderna gestaltats i form av en kvinna, men så är inte fallet här. Istället har man använt sig av enkla symboler. Och för att öka besökarnas förståelse av motiven har respektive dygd försätts med en informativ förklaring samt hänvisning till ett passande bibelord. Bland de avbildade dygderna kan nämnas som vi ser det här, ”religio”, ”fides” och ”pietas” vilket betyder religion, tro och fromhet tavlan som skildrar Jesu nedtagande från korset är målad av Ingeborg Westfeldt Eggerts som efter att ha genomgått Konstakademin i Stockholm på 1870-talet reste till Paris, där hon så småningom under en tid var föreståndare för en målarskola innan hon återvände hem till Sverige. Tavlan som är en tolkning av ett verk av den flamländska barockkonstnären Rubens skänktes tillsammans med prydnaden av fabrikören Johan Reinhold Lomell. En medeltida träskulptur med motivet Anna Själv III finns till vänster om altartavlan i koret alltså Marias moder Anna tillsammans med Jesusbarnet och Maria, även om just Maria är svår att se. På södra väggen hänger en tavla som av förklarliga skäl kallas tomtetavlan. Men tavlan som bedöms vara från 1400-talet, eftersom kläderna är typiska för detta århundrade föreställer Maria som undervisas av sina föräldrar Anna och Jakob. Fadern är klädd som en kardinal. Tavlan som renoverades 2011 hängde tidigare i församlingshemmet. Golvuret på södra sidan i kyrkorummet var en gåva till kyrkan 1899 från Magnus och Väntla Johansson i Stenhästra. Två änglar som nu är placerade i norra och södra fönstren längst bak i kyrkorummet satt tidigare på likvagnen som tillhörde Båraryds församling. Läktarorgen som byggdes 1882 av orgelbyggare Carl Elfström i Ljungby renoverades 1982 av västborgelbyggeri i Långaryd. Fasaden har ritats av arkitekt Gustav Claesson som även är känd som bland annat skapare av Nordiska museet i Stockholm. En stor renovering och ombyggnad av kyrkan skedde 2014 då plockades bland annat hela golvet i bakre delen bort och fuktskador i grunden åtgärdades innan golvet lades tillbaka. Även en ny del med samlingssal, pentry och toalett byggdes under läktaren. På kyrkogården finns ett mausoleum som uppfördes 1926 av familjen Gislav till minne av disponenten Wilhelm Gislav och hans maka Sigrid. Förebilden till mausoleet är hämtat från den klassiska arkitekturen.